Men bara vinkla saker för att man får, typ. Ja. De har ju någon sån här... Man ska väl följa tidningens vinkel? Jo, men de har ju en jävligt keff vinkel på många grejer då. Ja, alla har väl olika, tänker jag. Det är ju på det sättet som man frånskiljer propaganda och nyheter. Mm. Kommer nyheten med en åsikt, vad du ska tycka om det, då är det propaganda. Mm. Då är alltså varenda kvällstidning i Sverige propaganda. I stort sett, ja. Jo, men det var ju som NVT nu. När de listar ut och så är det... De, vad ska man säga, porträtterade upp några ungdomskriminella i Karlstad liksom. Och det är att då är de noga med att poängtera att de dricker inte så mycket alkohol, men de röker väldigt mycket cannabis. Ja, ja. Och så är de kriminella. Ja, ja. Men de röker alkohol, bra. Ja, men alltså, jo, men det är att de vinklar det så. Det blir så här, hur vet du att den personen super lite? Ja, för att han sa det i förhör. Jaha, men allt annat han sa, det stämde inte. Men just den delen stämde. Nej, vi misstänker att han tar massa droger, men han förnekar det bara. Men han säger att han dricker lite. Ja, precis. Och det stämmer. Det är så här, sluta. Ja, men alltså, hur länge ska Sverige hålla på alltså, och se weed på det sättet? Mm, det är liksom 2021 nu. Det, så, ej, det räcker nu. Skärp er. Mm. Så du menar att de ska svälja stoltheten då och säga att vi hade fel? Ja, eller att vi har nog ljöger för er. Det är väldigt många i regeringen som fortfarande kör på den här taktiken att de ska förgöra droger helt. Ja. Mm. Så att för dem att legalisera cannabis, det är ett helt fel steg, tycker de. Det ska försvinna. Jag tycker att det är helt körkat att folk inte kan få gå och köpa sig en joint. Alltså. Ja, jag tycker det är helt efterblivet det också. Ja. Alltså, hade man kunnat gjort det, gått och köpt en, jag vet inte, spliff på något café, då hade jag nog kunnat tänka mig göra det. Nej. Hade du inte det? Men jag är fortfarande inte... Det spelar ingen roll om det är lagligt eller olagligt. Jag tycker inte det är nice. Nej, men alltså... Jag får aldrig någonsin bra upplevelser av det längre. Det är många, många år sedan det hände. Ja, då är så varför? Men för att jag... Gillar tanken på det, ja. Nej, men jag tror att det jag får nu... Jag har ingen som helst aning om vad det är. Styrkan på det. Skulle man kunna gå och köpa det på disk... Skulle man liksom mer kunna förklara vad man är ute efter... Och få det som passar dig. Mm. Det är som att köpa alkohol utan etikett. Vi ser ju på bolag om det är en 2,8 eller om det är en bäverhöjt med 19% alkohol. Jo, men, ja, men jag, en liten sickbag om du köpte i centrum någonstans. Det är 1 eller 10 bloss. Du är helt gone. Jo, men det spelar ingen roll. Mitt rök, huvud passar alltså, inte ändå. Jag hatar det. Nej, jag gillar det inte överhuvudtaget. Nej. Det går inte. Tyvärr. Pallar ditt huvudblom? Vad sa du? Pallar du huvudblommor? Hade det nog gjort. Ja, det tror jag. Ja. Någon gång säkert. Någon gång. Ditt med, Krille. Jag gillade det inte när jag var liten. Nej, inte jag heller. Nej.